Okej, Hector, du kan börja inläsningen nu. Okej, Thomas. Jonas. På jorden är floran riklig och varierande. På den norra halvklotet... Hector. Jag kommer in nu. Vad håller du på med? Jag gör en inläsning här på din text. Ja, men du pratar med ganska så stark röst. Liksom. Gör jag? Ja. Nej, det är ingenting jag tänker på själv i alla fall. Gör du det? Nej. Ja. Nej, men jag tror faktiskt jag har min vanliga röst. Har jag, jag vet inte det riktigt. Men ta det igen och sen så tänker jag att du dämpar det lite mer. På jorden är floran riklig. Hektar. Nu blir det sån där röst igen, ganska starkt liksom. Jag tänkte att du dämpade ännu mer. Dämpade ännu mer? Ja, men då är jag rädd att det inte blir kvar någonting alls. Man bara skalar av och skalar av och skalar av och till slut så... Det behöver du inte vara rädd för. Absolut inte. Ta det igen. På jorden är floran riklig och varierande. Hektar. Känner du till Dustin Hoffman? Dustin? Underbar människa. Han spelar väldigt minimalistiskt och väldigt low-key liksom. Ja. Tänk dig att du läser den här texten så som Dustin Hoffman hade gjort. Hade gjort det. Ja. Nu är du med mig? Dämpa det. Jag ska ta ner det ännu mer. Just det. Ja. På jorden är floran riklig! Bra! Där satt den. Ja. Jättebra. Okej. Okay. Jag tar nog också... och läsa in den här texten. Bra, Jonathan. Jonas.